Hej, Andreas på bygghemma.se. Jag står här vid ett svensktillverkat allmogefönster. Det här är ett trefönster med en treglaskassett. Det här är ju ett fast fönster och som man hör på namnet så är det inte öppningsbart. Glasrutan sitter fastmonterad i karmen. Och det kan vara fördel om man till exempel har en altandörr, så kan man sätta ett fast fönster bredvid altandörren. Eller om man har ett rum med många fönster så kanske inte alla behöver vara öppningsbara. Det här fönstret har en trekonstruktion. På utsidan längst ner sitter det en metalllist i aluminium som gör att vatten som eventuellt ska rinna längs rutan går ut och sen rinner det ner och droppar liksom inte varken på fönstret eller på fasaden. Glaset då? Ja, det är ett treglasfönster det här och det innebär att det är en treglaskassett som består av tre stycken glasrutor. Glasrutorna sitter fastmonterade tillsammans vilket gör att det dels blir energibesparande och så ljudisolerande givetvis. Och det allra bästa kanske att man bara har två sidor att putsa, insidan och utsidan. Ett äldre fönster har ett U-värde på ungefär 3,0. Det här fönstret har ett U-värde på 1,3. Ju lägre U-värde desto bättre. Avslutningsvis vill jag rekommendera våra monteringsfilmer där matte ger er all information ni behöver om just fönstermontering. I vår fönsterskola där har vi samlat allt som är värt att veta om just fönstermontering.